Skogsbrukspin ligger väldigt fint till. Ligger lite utanför Stockholm och jag trivs här. Till skillnad från min barndomskompis Hildemar är jag lite mer tekniskt lagd. Jag var till exempel den som förde hit hjulet. Det var nu 3 år sedan. Väldigt fin gemenskap här i byn. De vuxna leker med oss barn och vi barn leker med de vuxna. Jag har bott här i 18 år och jag tycker det är jättekul att bo i Skogsbrukspin. Var femte år kommer även försörjningscontainern hit till barn i byn. Det är en stor dag för att därifrån får vi vår inredning och det är inte så ofta så att vi är väldigt glada för att omvärlden tänker på oss. Det är stort. Ja, jag tror jag är smart.